Hallå? Hallå? Jag tycker inte om att hota människor, men om ni inte öppnar så kommer det bli tvångströja. Hallå? Öppna dörren! Jag skriker inte så förbannat. Jag skriker inte! Nej. Det fixar sig, doktor. Nej, det gör det inte alls. Jag kommer att missa bröllopet, det känner jag på honom. På fråga, Harry. Ja, det är lugnt bara. Hallå? Nu börjar jag bli lite upprörd. Jag ser det här som ett frontalangrepp på hela läkarkåren. Öppna dörren!